god morgon, nej, nej. Jag har precis svinkat klart mig. Jag har tagit en bild här till en, alltså jag ska lägga ut en Instagram-bild snart framöver. Det är en samarbetsbild. Och det har jag gjort. Så jag har redigerat den bilden och skickat iväg den till företaget. Och nu, snart, om 20 minuter, kommer en taxi som Radiohuset har beställt till mig. För att jag ska åka till Radiohuset då. Och vara med i P3 Star. Så det blir kul. Häng med! Nederbörd västerifrån berör större delen av landet. Här is where the magic happens. Sitt hemma Sofia. Hej! vi ska spela in P3 Star. Alltså, berätta lite. P3 Star hänger. P3 Star hänger. Heter det. Och det är typ en intervju fast lite så här med avslappnat och en challenge. Det är nice. Ja, men alltså, vissa intervjuer brukar vara så här att man sitter och så blir det lite så här halvstelt. Men det här känns jättemysigt. Ja, och sen också att det heter hänger som typ, kan man mysa ner sig i soffan? Ja, man kan börja hänga direkt. Och den här soffan är så jävla skön också. Jag kände det nu när jag lutade mig tillbaka bara, Så det är bra hängpotential faktiskt. Good job. Ja. Då gör vi så här, vi ska säga 5 olika meningar var. Då kommer man dra en mening. Och sen drar man en dialekt. Vi är färdiginspelade och det var jättekul och det gick jättebra. Jag har fått highlight. Yay, jag har highlightat sönder. hur, eller när kommer det här ut? När kommer det ut? Carolina nu igen. Det här kommer ut nästa torsdag va? 24 november. Ja. 24 november på P3. P3 Star heter vad Youtube-kanalen eller? Youtube-kanalen heter Humor i P3 men man kan söka på P3 Star hänger. Bra. Detta är söka för dig som inte fattar. Jag beställde lite online pizza på vägen hem. För jag kände så här, jag har inte så mycket mat hemma. Jag ska gå och handla sen med Joel. Och jag orkade inte sälja mig att laga mat. Så jag beställde lite sushi. Vad gott. Massa så här avokadosushi. Och jag ska bara... Jag ser typ fram emot att sitta här, äta sushi och kolla på lite YouTube och bara slappna av. Men tills maten kommer så ska jag sätta mig här och redigera min video som jag ska ladda upp i kväll ska jag göra. Och det är min Q&A som jag spelat in igår. Shit, alltså ser ni det här eller? Det är så jävla mycket. Jag beställde från en restaurang där de sa så här, alltså du måste beställa för typ, vad fan var det, 190? Det tror jag. Minst. Så jag bara, okej. Okay, men alltså jag beställer ingen sushi för typ så här 120 spänn. Och sen så betalar 70 spänn i mellanskillnad. Bara för att, är det ens 70 eller är det 60? Skitsamma. Och betalar så här i mellanskillnad bara för att. Så att jag bara kastar in en massa sushi och bara, nu jävlar ska jag äta sönder. Jag är så taggad på det här. Sätt mig här och kolla på en video och äta mat. Åh, mysigt. Look who the fuck is here. Mr. Joel Wetzel. Alltså vi sitter och äter lammskit. Det var de här vi fick i Gotland från hotellet. De är så jävla goda. Det är så gotländskt lakritsgodis. Man vill inte äta mer för man är rädd att de ska ta slut. Jag vet. Alltså, det är som pressat hockeypulver typ. Det är så jävla gott alltså. Kan man inte köpa det här i Stockholm? Nej, det finns bara på Gotland. Jag sitter och laddar upp den här videon som var ute igår, min lilla Q&A. Det kändes så skönt att snacka om de här sakerna. För jag har liksom inte snackat så här riktigt deep om de grejerna. Speciellt den här grejen, typ så här, när jag, att jag ibland undviker att sminka mig och sånt där. Bara för jag inte pallar. Så ja, vi ska till affären snart och handla. Och jag måste panta, hämta ut ett paket. Sen ska vi spela in videos. Vi har fått en mer besök. Hallå där. Hallå. Oh my god, söt. It's all friends. Hallå. Hello. Hello. Jag vill ha lammskit. Kan man köpa lammskit någonstans här? Nej, bara Gotland. Fuck. Jag kan ta med en asså. Aj, ja snälla. Vi har fått lite mer sällskap. Av Kylie. För vi känner för att umgås. Slut, jag känner mig kränkt. Det är så jävla frallmissbrukare alltså. Nej! Men vad gör du?
Har jag bajspartiklar i den här nu? Jag vill kolla om det var färskt. Alltså varje gång vi är så köper Kylie frallor. Och du smörar inte dem utan du äter bara frallor. Jag vill smaka. Men jag vill ha den här krispigheten. Men bara... köper du alltid ostfrallor? Nej, jag tar det som också. Finns. Ja, ah, ta allt. Sälj det bort då också. Nu skakar jag färgen där. Du kan köpa mer. Kan ni bara se det svingat? Ja, det var ju... Och så tar du en klump Cola Zero efter. Man har bröd i munnen. Jo, lite så smulor kvar. Det var ju gott. Eller alltså typ. Men det blev rätt torrt. Sen jävla kudde som åker ner. Ja. Nu jävlar ska vi dra. Joel, kom. Jag har två stycken så här avin som jag ska hämta ut. Och ett är på något Ica som jag verkligen inte vet var det ligger. Ska vi gå till Ica? Thomas har lånat skola av dig, är det okej? Okay? Ja, och det andra är på samma ställe som jag brukar hämta ut. Har du kollat upp vart Ica ligger? Nej, men vi kollar upp det snart när vi går. Och det ena är mina Jeffree Star läppstift som jag kan visa sen. Och det andra är en så här färgbomb, en svart och en vit färgbomb. Så jag ska blanda dem så blir det grå. Så jag kan liksom maintain this gray ass hair. Och ska vi handla också? Vi vill ha pizza. Vill vi verkligen ha pizza? Ja, men vi går till affären sen bestämmer vi där. Vi har det till mukbangen och sen har man kvar till ikväll. För jag äter inte en hel pizza. Och ungefär kommer man att upp direkt kommer man vara fett hungrig ikväll. Sant. Vi köper pizza. Men vi pizza åker, blir så mycket kvar. Men vi går alltså först till Coop, vi måste handla lite andra grejer. Hello. Alltså, när vi gick ner i trapphuset så var det en som precis gick uppåt så bara, ursäkta, vet du var Ica ligger? Bara, det finns inget Ica närheten. Det finns verkligen inte. Så jag visade henne så här, mitt avi, eller min avi, fan säger man. Och typ så här, vart ligger det här Icat? Hon bara, ah, det ligger inte här, det ligger liksom i Vasastan. Och det är ju så här inne i, alltså det ligger ett tag härifrån så dit går vi inte ikväll. Jag får ta det en annan dag. Varför skickar de det dit liksom? Förra gången jag beställde från Jeffree Star så fick jag det hit till stället där jag brukar hämta ut dem. Dit jag ska gå nu och hämta ut mina färgbomber. Så jävligt konstigt. Det var länge sedan jag såg min snygging på affären. What a sad, sad day alltså. Men vi behöver typ ingenting här. Vi ska bara köpa min vänjer. Men jag kanske vill köpa någon, alltså mat. Ja, men fast det köpte jag igår dock. Umf! Fast inte till ikväll. Ja, du ska få se hur det ser ut. Ikväll ska vi äta pizza. Vi ska spela in en mukbang i Joels kanal. Men jag tänker att jag kan köpa lite umf också. Och ha hemma. Alltså umf är som sagt det bästa jag vet. Om jag är här är den. Huld umf. Köpa två. Fan vad gott. Gjorde du det? Just det. Köpa vitlöksbaguette. Det är så jävla gott. Fuck vad gott. Åh jävlar. Den här vill jag testa. Kolla. Japanska dumplings med vegansk fyllning och dipsås. Jävlar vad gott. Vill du på leta efter vitlöksbaguetterna? Hittar de inte någonstans. Det känns ju ändå som en sån här grej som varenda jävla affär har. Men det finns inga... Har ni hittat dem? Nej. Kan det vara någon annan fysik någonstans? Jag vet inte. Det är ju jävligt konstigt om de inte har det. Men vi köper bara vanliga. Men alltså nej. Du måste vara frysta. Varför så att det? Man kan värma upp dem och de blir så här. För köper man de som är färdiga så blir det jättetort. Vi har hittat vitlöksbaguetter. De har inte där borta. Jag får de baguetter. Va? Jag får de baguetter, kanske inte vitlök. Jag får bara vanliga. Så har du bara baguetter? Ja. Fuck. Jag får frysta baguetter. Ja, men de borde finnas där i alla fall. De finns borta vid kassan, inte där borta där vi letar det. Så att... Här eller? Här är det glass. Det var bara glass där. Har du hittat? Ja. Fylla med vitla. Åh jävlar. Alltså, jag har inte så mycket som jag behöver köpa idag. För att igår när jag inte vloggade utan jag filmade den här Q&A:n, då fes någon. Ja. Nej. Ursäkta, du går. Det var vagn. Nej, alltså ärligt. Nej, alltså på riktigt. Det var vagn. Lyssna. Men Joa, för fan räcklig. Vad fail att du inte kunde göra det igen. Ah, ja, skitsamma.
Igår handlade det liksom allting som jag behöver i princip, så att idag... Vadå? Ljudeffekt. Oj, jävlar. Det behövs ingen ljudeffekt. Vi ska beställa pizza. Jag tror jag vill ha det samma som jag åt förra gången. Eller nej, jag vill ha en Hawaii utan skinka. Jag skulle ha en Hawaii utan skinka med vitlökssås. Mm? Oh my god. Jag är inte bra för det här riset. Alltså jag glömde verkligen bort helt och hållet att vlogga. Vi har spelat in en mukbang till Joels kanal. Nu ska vi spela in en video till min kanal. Vad det blir får ni se, men alltså det kommer bli kul tror jag. Jag tror också det kan bli kul. Ja, alltså antingen blir det bara crazy eller så blir det rolig. Fast grejen är så här, när man har spelat in den med sådana här videos så vet man ju inte förrän man har redigerat det. Nej men precis, alltså ibland gör redigeringen all ja. Samma.